Ja, vad betyder det att du och ABBA väljs in i Swedish Music Hall of Fame? Jag tycker det är jätteroligt. Och jag kan ju också tänka mig det omöjligheten av att gå förbi ABBA när man ska göra ett Hall of Fame i Sverige. Så det är ju inte så otippat liksom. Det är det inte. Men det är också, kan man säga, det är en delvis en följd av vad vi sa om det här med ABBA-museet som vi sitter i nu. Om vi ska säga okej till att göra ett ABBA-museum, så måste det vara en del av hela den svenska populärmusikskatten. Så att inte det bara är ABBA. Jag tror att det också för framtiden är bra. Mm. Folk är trötta på ABBA, kan de komma hit och då kan de titta på Avicii inte vet jag, Martin Sandbergs saker eller vad var det nu dyker upp för saker. Så man kunde byta ut oss mot det som pågår liksom. Nu har det ju inte blivit den balansen här som jag hade hoppats på. Det är ju väldigt mycket ABBA och förhållandevis lite liksom. Det var 100 år av populärmusik här och det är mindre yta än vad ABBA tar. Mm. Inte riktigt perfekt tycker jag, men det kanske går att åtgärda. Mm. Men som svar på frågan, det är väldigt trevligt att vara invald i svenska musikens Hall of Fame. Lyssnar du på Avicii och nyare? Ja, det gör jag. Det gör jag. Lite grann gör jag det. Jag har inte hängt med vad som har hänt inom popmusiken de senaste 20 åren egentligen. Men ibland dyker det upp saker som man inte kan undgå att höra. Liksom. Då kan man ju lyssna lite noggrannare på det. Han är bra, Avicii. Ja. Det är många som är bra. Det är det. Många, många svenska låtskrivare, producenter, artister som är jävligt bra. Några du kommer på så här? Ja, men jag behöver inte säga någon, va? Många är de. Ja. Ja, vill du veta några som jag tycker jättemycket om, så kan du ta Frida Hyvönen. Lale. Ja. Till exempel. Ja, det var bra. När din låt Sannigo blev en hit för Hepsar, så förstod ju du att du kunde leva på musik. Nej, det förstod jag inte. Det gjorde men inte. Men jag tänkte att nu ska jag göra det. Ja. Jag tänkte om man kan skriva en fin låt som man känner vad man har gjort under själva processen, så borde man kunna göra en till. Då kan man göra två, så kan man nog göra tre. Så resonerar jag. Okay. Och så tänkte jag, ja, det ska nog vara det här för min del. Så då funderar du inte på världsherravälde på den tiden? Inte ett dugg, och jag är fortfarande inte, kan jag säga. Men när började ni förstå att det här skulle bara bli större och större? Förstod ni det någon gång? Eller var det... Alltså vi tyckte, Björn och jag tyckte ju ursprungligen att vi var rätt bra. Vi skrev rätt bra låtar. Mm. Vi försökte få ut dem genom Stickans förlag till andra förläggare ute i Europa. Så är det iskallt. Lonnie Donegan spelade in en låt. Okay. Som vi skrev till Lilbab, som heter Välkommen till världen. Som blev en hit med henne faktiskt. Och den heter, de har missuppfattat rytmiken i texten, men han spelade in den i någonting, någon tågstation någonstans. Det var det enda, det blev ingenting med det. Nej. Så vi sa, hur ska vi göra då? Och i och med att Björn var ju gift med Agneta, jag var ihop med Frida, så vi var ute, vi turnerade tillsammans, gjorde en världens sämsta föreställning som heter Festfolket. Ja. Och så sa vi, kan inte hålla på så här, det går inte. Vi gjorde det för man ska ju liksom ha mat och betala hyra och så här. Så vi måste göra något. Vad vill vi göra då? Jag vill skriva pop. Det hade ju jag gjort i och för sig tidigare, men inte Björn. In English liksom. Och så får tjejerna sjunga istället för att Björn och jag ska försöka sjunga. Vi hade ju gjort en platta tillsammans, han och jag. Frida och Agneta var med och körade på en låt. Och det lät ju 1000 gånger bättre när de sjöng än när vi sjöng. Så vi sa, vi gör en poplåt på engelska. Så får vi se. Och den heter People Need Love och det var 1972. Och då tyckte vi att här, det var nu är vi på rull här, för vi tyckte det var skitbra själva. Det blev en hit här, lite i Tyskland, lite i Holland. Och sen så sa vi att om någon ska få veta vilka vi är, så måste vi nog vara med i Eurovision Song Contest. För att få någon slags avstamp liksom, för en större publik. Så då skrev vi Ring Ring till 1973 års festival som vi inte vann. Och sen Waterloo 74. Och sen då hade vi uppnått det vi ville med det, nämligen att göra folk medvetna om att det fanns ett band i Sverige som kunde göra rätt bra musik. Och sen har det hållit på. Eller ja, de 10 åren som det var. Men förstod ni vad som skedde under den tiden? Ja, det fattar man ju.
man förstår ju, man får ju, det kom ju, det var ju telex på den tiden, man stod och tittade, hur går det på Billboardlistan, var ligger vi i Spanien och sådär va. Det var ju intressant att se liksom hur de olika låtarna placerade sig på listorna. Just framgången, den kommersiella framgången, så det följde vi ju. Så då förstår man ju att det är någonting på gång. Sen är det ju inte riktigt relaterat till vad man känner och vad man gör när man skriver och spelar in. Så det är ju en annan historia. Det här som exploderar på nätet ett par gånger om året, att ni ska återförenas. Vad tror du? Jag vet inte, det finns väl någon slags önskemål om det, ja, tror jag. Och därför så dyker det upp. Och så frågar någon och så säger man, det vet man aldrig, säger Agneta. Eller jag. Ja. Eller så. Men det blir det inte. Så vitt jag vet alla fall. Inte ens för välgörenhet eller något? Nej, i så fall skulle man inte göra annat. Det finns ju mycket i så fall. Jag tror att den publiken som vi skaffade oss då kanske fortfarande har kvar. Eller om vi har ny. Jag tror att den är mest betjänt av att vi inte sätter igång igen. Mm. Det är min gissning. Ja. Finns det någon av alla typ melodislingor ni gjorde som är själva essensen av ABBA? Nej, du får nog ta en 15 av dem och lägga ihop liksom. Jag tror det är svårt att säga. Mm. Men så pass olika. Det var ju liksom, det är ju ett arv från Lennon McCartney. Det lät ju aldrig likadant liksom. Först är det Penny Lane eller det är Daytripper eller Yesterday. Det är väldigt spridning på stuket där och det tyckte vi om. En annan fördel som de också hade faktiskt, och Beach Boys, och så här, det är att flera som sjunger. Vi hade Frida och Agneta. Mm. Det är två olika temperament liksom. Så man köper en skiva så får man lite, man får lite blandning under vägen. Liksom. Jag tror att det är ganska lyckosamt faktiskt. Mm. Jag frågade en gång Björn Ulvaeus om han någonsin tänkte, fan, jag är Björn i ABBA. Har du någonsin tänkt, fan, det är jag som är den nu? Nej, faktiskt inte. Alltså, nej kan jag säga. Och när vi slutade 82 så jobbade jag rätt hårt med mig själv för att liksom bli av med att vara en i ABBA. Jag var spaden när det står ABBA Benny i rubriker och sånt där. Jag heter Benny Andersson liksom. Och det gick ganska bra faktiskt under tiden med Chess och under tiden med Duvemåla. Men sen när Mamma Mia började, då gick det liksom inte att hålla emot längre. För då blev det så mycket ABBA igen. Och då, det bara kasta in handduken och säga, ja okej, jag var med där också. Och det är en del av det jag har varit del i liksom. Mm. Det känns ju bra, det är ju inte, jag är ju jättestolt för det naturligtvis. Men det är också över Kristina från Duvemåla och Chess. Och min orkester Bau. Mm. Så det är... Jag intervjuade Charlie Grönvall igår. Ja, vad kul. Ja. Vad sa han då? Ja, de är med i Melodifestivalen. Ja, de är nu på lördag va? Men då står det också, ja precis, det står ju överallt i releaserna, står det Benny Anderssons barnbarn och sådär. Gärna för mig. Ja, därför är jag gärna med. Är de nog bra? De är skitbra. Alltså det är verkligen ett bra band. Nu vet ju inte jag, jag har hört den här låten och den är väl representativ kan man säga. Ja. Men de har mycket i sig de där kisarna. De är bra musiker. Jag tycker han låter som John Anderson i Yes. Visst har han en underbar ljus röst. Ja. När jag hörde honom sjunga först så sa jag, vem är det som sjunger då? Ja, det är jag, sa Charlie. Man trodde att det är liksom nästan en kvinnlig klang i rösten. Ja. Det jag hörde första gången, nu är det inte så riktigt så med den här låten. Nej. Den spelar med. Nej, men jag tycker de är faktiskt bra. Jag hoppas att de kommer vidare så att de får visa sig i tv åtminstone två gånger. Du går emot 70, kreativiteten och nyfikenheten, förändras det eller är det lika stort? Jag är bara 67, kom igen. Jag vet. Ja, alltså, ja, det måste jag säga, och kreativitet, alltså, den mår ju bra av att man försöker göra saker som man inte kan egentligen. Alltså, ger sig på, kanske musikaliskt som en Duvemåla då på den tiden. Men vad jag har gjort nu är att jag har startat tillsammans med Ludvig Andersson, min son, ett filmbolag, RMV-film. Och vi är mitt i slutfasen av förproduktionen till filmatisering av boken Cirkeln, fantasy-roman som har gått bra här i Skandinavien. Det är otroligt kul och spännande och många parametrar som man inte har riktigt koll på, som man är tvungen att, man får fråga mycket. Liksom.
Det är mycket intressant och det ska bli jättekul att se vad resultatet av det blir. Jag tror att det kan bli bra. När är premiären då? En bra fråga. Vi är inte riktigt säkra, men någon gång 2015. Gör du något annat? Vad gör du annars 2014? Nej, det blir det. Hela tiden. Så vi börjar filma sista mars. Filmar till slutet av, eller början på juli. Och sen är det hela efterarbetet. Fram till jul. Så det är, I have things to do. Så ska jag göra lite musik, hade jag tänkt, till det där. Inte ensam, jag tror att det ska in lite yngre förmågor också. Lite mer på i nutid än vad jag är. Okay. Ingen med den där Björn Ulvaeus? Det kan man inte veta. Mm. Det kanske blir någon musik som behöver text. Och då är han ju naturligtvis den första jag frågar. Mm. Han brukar tycka att det är kul. Mm. Ja. Jag tänkte bara en gång, ni fick ju alltid kritik av progrörelsen. Förra året gick Mikael Wiehe till attack igen. Jag vet inte om du läste det. Ja, men han kan ju inte låta bli att prata bara. Nej. Jag tror inte han har någonting emot vårt jobb som så. Jag tror att han tycker rätt bra om mycket av det som vi har gjort. Han skriver själv bra musik. Han vet vad det betyder. Han vet hur vad innehållet är liksom. Sen, jag vet inte vad han var ute med senast, det var någonting. Vad var han sa senast? Han förnekar ju inte att han har gjort fantastiska popmelodier. Men deras musik var inte lika upprorisk eller nydanande som Beatles eller Janis Joplin. Nej, vem har varit det liksom? Vilken fin jämförelse. Men du har ju skänkt pengar till Feministiskt initiativ och kämpat för att stoppa ombyggnaden av Slussen, ja. Så är det inte du som är proggy? Ja, nu för tiden. Absolut. Så man, visst, det är ju alldeles givet att jag har full respekt för progrörelsen as such. Inte musikaliskt, för det tycker jag var rätt risigt, bortsett från Mikael Wiehe och möjligtvis Nationalteatern. Annars var det rätt skraltigt faktiskt, musikaliskt sett. Men innehållsligt och syftet och ändamålet och metodiken där, det är absolut full respekt. Att vi inte var med i det där, det berodde ju mest på, ska jag säga, att vi gjorde våra grejer. Det tog liksom 100% av all tid. Jag kan sakna det lite nu för tiden, att man inte var med i det som skedde då, men det är ju liksom aldrig för sent. Okej, okay, tack men jag okay. Låt mig rekapitulera. Ni kom alltså hit, skulle köpa hamburgare, gjorde det. Och du betalade där alltså. Och du skulle alltså nu betala honom. Och då sätter du igång och syssar till honom. Tror du verkligen att han får de där pengarna? Med Swish skickar vi pengar till varandra med mobilnumret. Vi swishar. Vanligare än du tror.